Jag tror inte att de tre killar i Farsta som tvingat till sig mobiltelefon har berättat för sina kompisar exakt hur det gick till. De kanske har visat telefonen, men de glömde nog berätta att rånoffret var en liten kille på 8 år. Och de var, som sagt, 3 stycken. Inte bara åker de dit ikväll, och det kanske de struntar i, men när deras kompisar får se hur det gick till så förlorar de nog sin respekt, med all rätt. Ja, alltså jag undrar ju vad det är för rätt de har liksom, att plocka framförallt min sons, hans frihet, för det är på ett sätt vad det är. Vad har de för rätt? Och varför ge sig på en kille som är så pass mycket yngre än en själv? Det tänker man då. Malins 2 barn är idag brottsoffer. Hennes minsta, 8 år gammal, blev rånad. Och stora systern blev vittne till rånet av sin egen lillebror. Han har lite svårt att sova på kvällarna. Han drömmer. Och han vill inte gå ut själv. För han vet ju inte om de kommer tillbaka liksom. Så att det... Medan min dotter är med sådär att hon... Hon kan känna lite skuld över att hon faktiskt gick lite förväg och att hon inte fanns där för honom. Men samtidigt så kanske det, jag vet inte om man ska säga att det var tur och otur, men jag menar, de kunde ju liksom ha gått på henne också och plocka hennes grejer, så att jag vet inte, det är liksom... Det är på bussen som de här 3 männen som sätter sig längst bak får syn på barnen på sätet framför dem. Barnen tar kort på varandra med sin mobiltelefon. Männen observerar och talar med varandra. Och när barnen kliver av så följer männen efter. Nej, de säger till honom att vad har du? Ge oss vad du har, säger de till honom. Och han bara, men vad då för någonting? Sådär. Och så de vet ju att han har den här telefonen. Och ge oss telefonen, ge oss mobilen, säger de till honom. Och så är det en kille som håller i den och en annan som liksom trycker till han och så att de kan plocka telefonen ur handen på honom. Och sen springer de iväg och då ligger han där. Och, ja. Brottet är rubricerat som rån då våld används för att få tag på mobiltelefonen. Och polisen behöver veta vilka männen är som har rånat 8-åringen på sina tillhörigheter. De håller honom runt magen liksom och håller fast honom. Och en kille liksom vrider runt handen på honom så att han ska liksom tappa det här greppet om telefonen. Och jag kan känna liksom att om det är 2 stora killar och sen behöver de liksom hålla fast och trycka ner honom. Och han är så pass liten, så jag menar, det är av bara rädsla så tror jag att han har ju bara lämnat ifrån sig den här telefonen. Egentligen utan att de behövde liksom trycka ner honom. Det var alltså här som rånet skedde, i Farsta strax söder om Stockholm, den 20 december förra året. Det vill säga bara 4 dagar innan julafton. Och de här männen går fortfarande lösa. Vet du vilka de är? Ring till Efterlyst 08 702 00 90. Leif, det här kan vara det yngsta rånoffret vi rapporterat om. Ja, det är möjligt, men det är nog inte så vanligt som vi tror. Nej. Utan man rånar de som är lätta att råna. Mm. Och har man en 8-åring med mobil som man vill åt, då är det 3 gånger bättre än om man är 12 år. Och 10 gånger bättre om man är lika gammal och lika stor som man själv. Vad tror du de här killarna finns någonstans? Ja, de finns naturligtvis i närområdet. De är på väg någonstans. Mm. Och sannolikt ska de väl hem då med tanke på färdriktningen. Ja. Mm. Och det märkliga är att inte poliserna som jobbar där ute redan har känt igen dem. Det gör mig lite förvånad. Men de kan ju också vara på väg och hälsa på dem på väg någon fest. Det är mycket möjligt. Men de brukar röra sig inom ganska begränsade områden med tanke på... Med undantag då för Stockholms centrum dit man ju beger sig regelbundet, men inte för att bo där utan för att roa sig. Men de här har vi ju innan kvällen är över, så det tror jag. De här bilderna inte var så ju... mycket att be om. De här bilderna var ju mer än tydliga. Ja, det vill jag påstå. Ja. Och, jag tycker nog gott vi kunde ha fått de bilderna i nära anslutning till att det hände. Nu har de gärna fått springa lösa här över... jul och nyår och ett par månader till, och på den tiden så gissar jag att de har hunnit med ganska mycket sånt här. Det lär vi få se när veckan är slut, tror jag. Ja. Känner igen killarna, ring oss 08 702 00 90. Jag började den här sändningen med att säga att de här 3 killarna som rånade en 8-åring skulle åka fast. Ja, och det är ju bedrövligt.
tre killar i 20-årsåldern ger sig på en 8-åring och rånar honom och klipper till honom också. Har de lite kurage de här killarna så ska de gå direkt till polisen. Gör de inte det så kommer vi hämta dem, för vi har namn på dem nu. Vi vet vilka de är. Ja, vi vet vilka det är. Bra.